fans. Hoppas det är bra med er. Med mig är det bra. Det är väldigt fint väder ute. Så jag borde egentligen gå ut idag. Men vi får se om jag lyckas ta mig ut. Jag tror kanske jag ska gå och köpa godis. För det är lördag idag. Och jag kommer sitta hemma. Jag har FF. Och jag kommer sitta hemma och plugga hela kvällen. Och då förtjänar man fan godis. Men ja, i den här videon så tänkte jag göra en sån här 10 facts about me. Alltså egentligen jag tycker såna videos är ganska cringe. För liksom, ja, jag vet inte. Men det känns lite ego. Men så jag tänkte göra en sån här 10 facts about me. Medan jag gör en smoothie. Och ja, ni får följa med mig lite under dagen. Och så kommer jag droppa de här små factsen. Alltså förresten, kolla hur stora bananer. Alltså den här bananen, den är liksom större än hela mitt huvud. Eller är den det? Jo, det är den. Från Chiquitita. Not sponsored. Första factsen tänkte jag börja med är att jag hatar melon. Eller hatar, men alltså jag har verkligen aldrig, alltså jag har aldrig gillat melon i hela mitt liv, inte ens när jag var liten, har jag fått höra från en säker källa, det vill säga min mamma. Och alltså jag har aldrig gillat liksom melongodis eller någon form av melon. Och alltså nu är jag liksom inte van att äta det, så alltså jag brukar smaka en bit varje år typ för att se ifall om jag plötsligt har börjat gilla det. Men det gör jag aldrig. Alltså det är inte så att jag typ spyr av det, men alltså jag tycker bara inte att det är så här, alltså det är inte liksom en, det är inte en fröjd för mina smaklökar, så det är så här okej. Okay. Jag tänkte göra en mango smoothie. Undrar om ni ser den här. Ja, jag vet inte riktigt. Men jag vet inte vad jag mer ska i den här. Typ mango och banan. Jag tänkte berätta en till facts. Vänta, jag har kommit in en sån här banansnöre. Alltså ni vet såna här. Jag har inte ätit lunch ens och jag är ganska hungrig. Och jag borde egentligen äta något, men för att komma på vad jag ska äta så tänkte jag först dricka en smoothie. För då får jag upp sockernivåerna lite grann och då kan jag tänka klart igen. Okej, min smoothie blev asgod. Svingod. Okej, så min nästa fact är lite ironisk nu när jag sitter och äter godis, men min nästa fact är att jag aldrig haft något hål i mina tänder och alltid när jag går till tandläkaren så säger de att jag har jättefina tänder och att sådär. Okej, nästa grej är att jag har typ aldrig druckit en energidricka. Alltså helt. Alltså jag avskyr verkligen energidrickor. Och jag förstår liksom inte grejen. Det känns bara så himla sliskigt typ. För om jag vill dricka, alltså typ en söt dricka, då dricker jag mycket hellre en läsk än en energidricka. Och det här leder mig in till min nästa fact. Och det är att jag dricker inte kaffe. Så det kanske är därför jag inte gillar energidricka. För att jag förstår inte grejen riktigt med att hålla på och dricka massa koffein. När man bara kan sova istället. Nästa grej är att jag tror verkligen inte på så här personlighetstester och sånt där. Ja, men såna här, vad heter det, horoskop.
För jag tror liksom, om jag tror bara inte på det, jag tror till exempel att personlighet förändras hela tiden. Men däremot så kan jag förstå den här introvert-extrovert grejen. Och jag tror absolut att jag är en introvert människa. Men jag vet inte hur många saker jag har sagt nu. Men jag tror jag börjar komma upp i 10 kanske. Jag tänkte säga en till. Och det är att jag har ett ganska stort R på mitt ben. Som kommer från, alltså det är ganska konstig historia egentligen. För alltså jag cyklade och sen så hoppade jag av cykeln. Och på cykeln så var det typ så här en metallpinne som stack ut från typ så här kedjan eller vad det var. Eller inte kedjan, men någonstans där. Och så skrapade den, jag liksom hoppade av cykeln och slängde den. Och då skrapade den i mitt ben så att det blev ett stort jack och jag behövde åka in till vårdcentralen eller vad det var. Okej, så jag kom på en till sista fact about me. Innan jag ska gå och lägga mig. Klockan är redan 1 och jag brukar väldigt sällan vara uppe så här sent. Så nu är jag typ dörande. Men i alla fall, min sista grej jag ska berätta om är att som ni ser så har jag 2 morsar. En mors här som är lite större och en som är lite mindre där. Jag vet inte om man ser dem. Men det gör man nog. Ja, och alltså jag brukar verkligen aldrig tänka på att jag har 2 morsar där. Men ibland så, typ såhär när jag ser någon på tv eller något som också har en mors. Jag bara, ah, nice. Men tack för att du kollade på denna video. Och så syns vi någon annan gång. God natt.